11 poäng och 248 Fredrik Eriksson Wahlberg sen på med 7 poäng. Gänget låter från startstocken nu. Yeah.
snabbt här i pausen och pratade om att andra förmodligen kommer att räcka med en andra plats. Vi var ganska fast på att få en andra plats. Det är en seger som gäller. Det kommer vara ett helt byte för Svedberg nu på det andra varvet.
grann långt ut i målkurvan där och tappar viktiga meter mot Svedberg som väntar till ledningen då. Trots att Andersson har fått en ganska bra stickning av framvagnen och Hansson ska hålla tempo på den och ut på banan. Andersson på andra platsen.
får vi tacka för det här året på fjärde platsen. Alla har möjligheten, men alla kommer inte klara av det. Så är det, vi är väldigt racer på startplattan. Har de upp mot tonen, en ny gröna lampor kommer där. Vi släpper iväg hela gänget från startplattan. Och det är ju vi som får det bästa som går upp i Göteborg. Och kommer komma upp i vår kläd igen. Ja, det är ju upp i vår. Thank you.
gör ett sista desperat försök. Antar jag i alla fall. Jag tror att det kommer att bli sista en tål, kan jag säga. Han vet inte vad jag går emot i tredje platsen. Och det sitter där för långt i tiden då. Vi tar i mål. Jocke Redin som inseger i alla fall. Och sen Marcus Åberg på andra platsen. Just Robin Johansson in på tredje platsen. Marcus på ytterkär. Och då är vi skogling på femte platsen. Mattias Bank till 10 poäng och Martin Larsson 5 poäng. Det är ready to race, vi kommer släppa iväg gängen, så har vi det här då. Bank blir en bra start, har vi 15 poäng för 94, så vi måste vinna med skottet. Det är bara att det är någon.